Ja, og sitter man her igjen. Fy faen hva det er tråkigt å gå og vente på arbeidet. Det er helt oppløst. Det er ikke så konstigt at det spårer ut så som det gjør nå. Sitter her og legger ut seg selv som en annen jævla idiot. Hvem faen er interessert av å se dette? Jeg sitter og drikker kaffe og røker. Prater fullstendig baklengs. En jävla tur att man tar några pils nu och en liten kaffegök med, för då har du väl spårat ur fullständigt. Jag menar när det redan kan vara så illa så som det är nu. Nej. Sitta här och flumma dagarna igenom. Tänker på livets mysterier. Som inte är så jävla mystiskt. Det blev nästan lite djup där. Fan om regeringen ser detta. Sitta här och röka. Ja, då blir det den stora brökavlen. Men, men. Det är ju sådana smällar man får ta. Som den vinnögde så. Eller vad fan det var nu igen. Ja, ja. Men. Ja, jag tror det räcker för min del. Ni får ha det bra. Det är säkert inte sista gången vi ses. Jag lägger väl ut något annat skit också. Så intresseklubben kan ha något att anteckna, helt enkelt. Nej. Det är nog, som han sa.